Ja, Lasse Anrell, det ska bli fantastiskt kul att höra dig stå och berätta hur bra Djurgården är just nu. Eller hur? Jag tror att Djurgården bygger upp ett framtidslag nu och man kommer att dominera kraftigt i år. Inte. Nej, men det tror jag kanske inte att de kommer att göra. Men jag tror att Djurgården kommer att få en ganska så bra säsong. Det är klart att man kommer att sakna Ossi Väänänen till exempel. Och att målvaktsfrågan ser lite osäkrare ut i år. Men det som, när man tittar på truppen och när man tittar på spelare som har kommit och gått, så ser det ändå ut som att det kan bli en ganska bra balans i laget. Och det är väl allra viktigaste, tror jag. Det här var en ganska nyanserad analys från att komma från dig. Du vill alltid vilja sticka ut hakan och så blir det någon Stockholm United och såna här grejer. Ja, fast det är inte aktuellt nu, tror jag. Nej, men ja, jag brukar någon gång tippa det till och med att Djurgården skulle vinna Elitserien. Och det vet jag inte. Så gick det ju inte. Och sen brukar jag tippa att de kommer lågt ner. Nej, men jag tror väl att de kommer någonstans strax under mitten. Kan bli slutspel, kan bli precis under där. Men det är väl en realistisk gissning. Och det här att det är så mycket stockholmare i laget, kul eller hur? Ja, det tycker jag i och för sig är kul. Men det har jag hört. Det där tycker jag liksom är en myt som odlas rätt mycket. Jag tycker Djurgården har sagt det ända sedan pengarna tog slut någon gång för 10 år sedan. Eller efter Hardy Nilsson och senaste SM-guldet så har det sagts att ja, Djurgården gör en långsiktig satsning på Stockholmsspelare, spelare från Stockholmsområdet. Men det är bara ett annat ord för lågbudget. Men om det inte skulle vara lågbudget, det var faktiskt en medveten satsning. Vad hade du i så fall, och vi vänder på det, vad hade du tyckt om det då? Då hade jag självklart tyckt att det är kanon. Jag tycker att all elitidrott bygger på, tycker jag, att man odlar egna spelare och bygger egna spelare som fansen kan följa från start och ha en känsla för. Det här med att hyra in Lego-soldater är jättebra i en första femma, men om du inte har egna spelare som kommer underifrån och utvecklas, då är det inget kul med idrott överhuvudtaget, tycker jag. Vilka har som personliga favoriter, vilka Djurgårdsspelare gillar du mest? Om vi ser på isen och inte på sidan av. På isen gillar jag självklart Fredrik Bremberg bäst. För att han är ju en spelare på en helt egen nivå, tycker jag. Därför att han gör saker som nästan ingen annan i elitserien gör. På det sättet så är han ju alltid en njutning att skåda. Och det här som alltid diskuteras också, Globen kontra Hovet. Vad gillar du bäst? Det tycker jag också är en jävligt larvig diskussion. Därför att... Okej, då skippar vi den då. Jag tycker det är intressant, men jag tycker att de här människorna som hävdar att Djurgården ska spela i Globen är dumma i huvudet. Därför att varje gång jag har varit i Globen så är det två saker som slår mig. Dels att maten luktar jävligt äckligt, och sen också att en halvfull Globen är bland det mest själstödande idrottsmässigt som överhuvudtaget existerar. En halvfull Hovet är häftigt och en full Hovet är fantastiskt. Men en halvfull Globen, det är inte ens idrott för mig. Och slutligen, vem kommer bli den stora överraskningen i Djurgården i vinter? Oj. Ja, den är lite svårare. Ja. Ja. Bra, jag har ingen aning, kan jag säga. Jag måste se laguppställningen framför mig för att kunna svara på en sån fråga. Men jag hoppas att det blir Fredrik Bremberg. Att han är med.